Vad härligt det är att samtalen pågår. Det har nu blivit dags för den första panelen och jag vill välkomna upp en väldigt fin panel här. Vi har Thomas Pärmland, välkommen upp, professor i molekylär utvecklingsbiologi vid KI och en av Sveriges främsta stamcellsforskare, ledamot av Kungliga Vetenskapsakademien och sekreterare i Nobelförsamlingen vid Karolinska institutet. Du har gjort ditt jobb och i december får vi fira, är det så? Ja, nej, men första månaden i oktober då fick vi reda på vem vi hade valt Nobelpristagare. Och det var väldigt roligt. Nu är det bara kalaset kvar. Ja, härligt. Det ser vi fram emot, kalaset. Ja. Absolut. En applåd tycker jag. Och varsågod och sitt. Och vi har Andrea Carmine Berlin som är docent på institutionen för neurovetenskap på Karolinska institutet. Du är medförfattare till en artikel om en stor internationell studie som publicerades i Science i år och som visar på samband och underliggande genetiska samband med flera psykiatriska sjukdomar, eller hur? Precis. Hur härligt att vara publicerad i Science. Absolut. Ja, imponerande. En applåd tycker jag. Varsågod och sitt. Och vi har Ole Petter Ottersen, professor och rektor på Karolinska institutet. Norsk läkare och hjärnforskare. Och tidigare rektor också vid universitetet i Oslo. I 8 år. I 8 år? Ja. I'm still alive. Ja, vad är värst? Universitetet i Oslo? Ja, eller det kommer vi ta senare. Ja. Vad bra. Vad bra. En applåd tycker jag till Olle. Och sist men inte minst, Lars Olsson, professor i neurobiologi vid institutionen för neurovetenskap på KI och en av Hjärnfondens grundare. Och du kommer få en extra applåd eftersom du belönades av hans majestät konungens medalj av 8:e storleken med en sån här ordensband och grejer. Ja, det är fint. Ja, det var kul. Ja, stor applåd. Varsågod och sitt. Vi ska tala om teknik, om genteknik, stamcellsforskning och Sverige som forskningsnation. Jag tänkte börja med dig, Lars, faktiskt, och fråga. För hjärnforskning är ju, kanske har blivit ännu mer, en väldigt teknisk forskningsgren. Och det har varit ett antal tekniska framsteg, framförallt skulle jag tänka mig inom bildteknik som har gjort den där möjlig. Och har det tagit slut nu? Alltså jag talar om PET-scan och MR och alla möjliga såna här förkortningar. Är det slut nu? Nej, absolut inte. Men det har verkligen hänt väldigt mycket om man ser kanske på 20 års sikt. Det är ju fantastiskt roligt att få vara forskare nu med de tekniker som finns att tillgå. Allt från att undersöka celler, enskilda celler, till exempel DNA i enskilda celler. Och göra bilder av enskilda celler med nya sorts mikroskop som vi inte kunde drömma om tidigare. Till att studera hela hjärnan med olika imaging-tekniker. Magnetkamera känner väl de flesta av er till, men den har alltså utvecklats vidare väldigt mycket. Bland annat genom att man har allt starkare magneter. Nu är det så starkt magnetfält så man vet knappt om man vågar krypa in i det. Men det finns de som vågar. Då kan man se detaljer i hjärnan och hur aktivitet förändrar sig när man tänker på olika ting. Och så att det finns hela spektrumet från hela hjärnan till de minsta byggstelarna. Och man har också nya sätt att förändra gener. Det finns det här CRISPR-Cas9 som man kan göra möss som ser ut på olika sätt genetiskt som man kan studera. Och den här tekniken rör sig som det verkar försiktigt men ändå mot också kliniska tillämpningar för att kanske rätta till genetiska problem hos embryon eller äggceller och så. Kommer det något nytt språng? Ser man framför sig att det är något, kommer det hända något? Finns det något i pipelinen? Jag kan vända mig till det andra också. Är det? Ja, men jag tänkte nämna en annan teknik som kallas optogenetik. Det är ett besvärligt ord. Men alltså, nu för första gången sedan bara några år tillbaka så kan man inte bara titta på hjärnan utan man kan också gå in och slå på och stänga av hjärnceller på ett väldigt specifikt, väldigt riktat sätt. Så alltså nu kan vi för första gången börja utreda egentligen hur man tänker. Och inte bara tänker utan hur i ryggmärgen olika nervceller samverkar för att man ska kunna koordinera
ben och armar för att gå ordentligt. Så att det är en fantastisk tekniksprång som också bör räknas in i de här som redan har nämnts. Vad är poängen med ljus just när det är optogenetiken? Varför? Ja, det är att man använder ljus för att just styra nervcellerna. Mm. Ja, fantastiskt spännande. Ole, vad ser du för tekniksprång eller vad är... Det är ju en rad med tekniksprång. Jag vill säga att i de 40 åren som jag har drivit med hjärnforskning så är vi nu inne i den mest dynamiska tiden som jag har upplevt. Och inte minst på grund av teknologisprången. Mm. Och det är ju då från imaging som vi hört om till det att kunna titta in i hjärnan. Och faktiskt här, det är ju intressant att... Här kommer vi helt tillbaka till laserteknologiens upptäckt för många tio år sedan. Och nu kan man bruka laserteknologi för att se in, som Thomas säger, på den enkelte cellen. Det är en dynamisk tid, men det betyder också att vi måste investera i infrastruktur och i teknologi. Och då är vi vid Hjärnfonden. Och då är vi alla de som sitter här och som faktiskt ger sitt stöd till det fantastiska arbetet som Hjärnfonden gör. Mm. Andrea, alltså den här nya tekniken, den genererar ju en fantastiska bilder och kontrollmöjligheter som du säger, men den genererar också en enorm mängd data. Vi pratade om det tidigare, alltså man får fantastiska, inom ditt område, hur... Jag håller mest på med genetik. Där har det hänt otroligt mycket sedan jag började som sommarjobbare på ett labb 20 år sedan. Då kunde jag på 2 dygn få fram resultat från 500 baspar då, som bygger upp hela vårt genom från ett tiotal individer. Nu kan du sekvensera igenom hela vårt mänskliga genom på 3 miljarder baspar på 2 dygn för $1,000. Så det har hänt väldigt mycket, gått väldigt snabbt framåt. Men sen all den här datan som vi får är väldigt svårhanterlig. Det har blivit lite som en flaskhals. Så där behöver det bättre utbildning inom bioinformatik och analysera det här. Mm, just det. Så för att man behöver helt enkelt bli en hacker också. Ja. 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 Fantastiskt. Lars, jag funderar på, är det någonting vi talar om, optogenetik, vi talar om alla möjliga saker här. Vad skulle du säga är, vad är det största? Är det något som är häftigare än något annat? Ja, det är så här, en journalistisk fråga kan man säga. Hur stort är det eller hur stort är detta? Jag tror att det är kombinationen av tekniker som gör det hela möjligt. Men optogenetik är ju ett fantastiskt redskap. Mm. Det är det verkligen. Men vi behöver alla de här teknikerna. Nya mikroskop, nya sätt att styra nervcellernas aktivitet och möjligheter att titta på enskilda nervceller eller många nervceller på en gång. Det glömde jag nämna, men det finns också nu elektrodsystem som man kan lägga över storhjärnebarken med massor av elektroder som samtidigt kan registrera aktivitet hos väldigt många celler på en gång och ge information. Det har man också använt för att ryggmärgsskadade patienter. Man lägger en sån här liten platta som känner av motorbarken och så sänder den impulser till en annan platta som stimulerar ryggmärgen nedanför skadan. Och på det sättet så kan alltså i experiment även på patienten tänka, nu ska jag göra så här, och så gör han så här då. Och det fungerar alltså på patienter? På det gör det. Jag hade faktiskt en helt annan, vi kommer komma tillbaka, för nu nämnde vi CRISPR här och den här nya tekniken, och den väcker ju fantastiska möjligheter men också etiska frågor. Alltså vad är det vi, alltså om vi börjar peta i arvsmassan och sådär, så är det någon som vill plocka upp den frågan? Är det, vad ska vi tillåta, vad ska vi göra, vad händer? Ja, nej, men det där är otroligt viktigt. Det måste man ju tillstå direkt. Alltså det finns ju nu kapacitet att göra saker med våra gener. Men jag tror att det finns så att säga en etisk kod, en norm som jag tror ändå fungerar så att säga. Men bland annat är det ju så att man har en överenskommelse kan man säga att inte förändra gener som går på ett sätt så att det går i arv till våra avkomma. Så att det är en stor skillnad att förändra gener
i till exempel enskilda hjärnceller från att förändra gener i det som alltså kommer leda till reproduktiv förändring. Så att där är ju en otrolig barriär som man inte vill överskrida och där etiken sätter tydliga gränser. Och det tycker jag nog fungerar. Det finns ju andra potentiella risker med CRISPR till exempel, alltså att när man förändrar gener på ett sätt som är väldigt precis, så är det väldigt viktigt att förstå eller veta att man inte skadar gener på andra ställen samtidigt som man gör det här. Men det här är någonting som man börjar förstå mer och mer. Men kommer det inte komma en dag när vi tänker så här, ja, men jag har en sjukdom här som jag inte vill få överförd till min avkomma och där vi skulle vilja tulla på den här barriären? Kan säkert. Va? Andrea? Ja, det, så kan man absolut tänka. Men jag ser hellre att man försöker bota den patienten som har sjukdomen innan vi går den vägen. Och det nu har det kommit till den här cliffhangern. Kjell Rolig, att nu ska vi se här om får vi ljud i den? Det funkar. Ja. Oj. Vad hände i Lund? Ja, som sagt, då diskuterade vi de stora mängder av data som produceras från hjärnforskningen. Det är fascinerande, det är ju en fantastisk möjlighet. Men det är också en utmaning. Hur ska vi hantera dessa data? Hur ska vi lagra dessa data på bäst möjligt sätt? Och det kräver faktiskt en nationell satsning på akkurat detta. Och igen är vi tillbaka till infrastruktur. Vi är tillbaka till hur vi hanterar dessa data på ett sätt som gör att vi inte förlorar data till att de kommer på avväge, att man inte får tagit hänsyn till den enkelte persons privacy, som det heter. Så här är det också många, många utmaningar som vi måste ta in över oss. Mm. Man kan tänka sig att det är att stödja och få pengar till maskiner, få stödja människor, alltså pengar till forskare. Och hur ser balansen ut däremellan? Är det en sund balans, eller har vi lättare att få pengar till maskiner eller lättare att få pengar till människor? Lars, har du någon? Det är svårt att få pengar till allting. Och därför är Hjärnfonden och ni som sitter här så otroligt viktiga. Det är ju så att Sverige är inte precis i framkanten när det gäller statligt, om man jämför med andra europeiska länder, när det gäller stöd till medicinsk forskning. Och därför behövs alla goda viljor. Och det är roligt att kunna säga, utan att göra sig till, att det har också effekter. Vi kommer framåt. Det finns hopp om att bota alla möjliga sjukdomar som vi tidigare trodde var absolut omöjliga att göra någonting åt. Som Alzheimer och Parkinson och andra neurodegenerativa sjukdomar. Som stroke och ryggmärgsskador och epilepsi. Allt möjligt. Alltså vi är inne, som någon annan sa här, i en fantastiskt dynamisk tid nu. Och Sverige kan kanske inte vara bra på precis allting, men vi är bra på neuroforskning. Och det kommer att vara bra för Sverige att forskningen görs här, men även bra för resten av världen. Så att tack allihopa som är intresserade. Mm. Ja, verkligen. Ett stort tack. Men det du säger nu leder till en annan fråga. För när vi blir allt bättre på att bota sjukdomar och när vi blir allt bättre, då kommer vi också leva längre. Ja. Och då kommer det hända saker, för att då kommer det nya sjukdomar eller gamla sjukdomar som förut var ett mindre problem bli större. Har ni någon kommentar? Kommer sjukdomsspektrat förändras? Är det? Ja, Ole? Ja, detta är ju en fantastiskt viktig fråga. I The Economist idag så var det ett uppslag om vad som nu händer i Japan. En av två av de som nu blir födda i Japan kommer till att bli 100 år. En av två. Och vad betyder det för sjukdomsbörden? Det betyder ju att demens, det betyder att stroke kommer till att bli en enda större utmaning. Bara i Sverige så säger ju datan nu att det kommer till att bli en 40% ökning i antal stroke bara från 2015 till 2035. 40%. Det är en enorm utmaning för samhället. Och den enaste måten vi kan hantera det på, det är att arbeta samman. Göra ting tillsammans.
Lars? Ja, vi ligger väl lite efter Japan, men vi har 500 000 80-plussare. Vi har 100 000 90-plussare och vi har för närvarande över 2 000 100-plussare i befolkningen. Och om det ska vara något kul att bli så gammal så är kanske det allra viktigaste att man har ett minne som fungerar. Har man inget minne alls, då kan man inte fungera. Man kan inte förstå vad man ser, man kan inte förstå vad man hör, man kan inte prata, man kan inte göra någonting utan minne. Så att en sak som man kan förutse är att vi behöver lära oss att behandla olika typer av minnesproblematik. Alltså inte bara Alzheimer utan annan minnesproblematik framöver. För att ta hand om alla dessa människor. De är ju dels för deras egen skull och för att de är värdefulla för samhället. Att det finns människor som har levt länge. Jag tänker på de som berättar till exempel om koncentrationslägren i andra världskriget. Så, som ju, har ju kunnat göra det för att de har kunnat bli väldigt gamla. Och haft ett minne. Ja, Thomas. Nej, men jag tänker lite när du säger det att vi pratar om de här teknikerna och vi pratar om precis de här problemen. Och om man jämför till exempel med cancerforskning, vi belönade i år ett fantastiskt pris för cancerforskning, så är det väl lite så, det måste man liksom tillstå och erkänna att när det gäller just de här neurodegenerativa sjukdomarna, då väntar vi faktiskt på de här fantastiska genombrotten som exemplifieras i cancerfältet med årets Nobelpris. Mm. Men jag menar, det är verkligen så att nu finns teknikerna på plats och det är ju otroligt kunskapsinhämtande som sker nu. Men det är otroligt viktigt att komma ihåg det. Vi väntar just på de genombrott som vi faktiskt har sett flera i cancerfältet. De väntar vi på i hjärnforskning. Ola, du ska snart få, men hjälp oss nu med årets Nobelpris då. För att det var ett helt ny princip för cancerbehandling som utnyttjar immunsystemets fantastiska förmåga att angripa cancer. Men nästa år blir det ett för hjärnan. Det får vi se. Ole? Ja, bara för att följa upp det. Igår så var jag på en annan event, en middag, arrangerat av Dr. Åke Olssons stiftelse. Och de jobbar med ett annat princip för cancer baserat på det vi, det är lite svårt att uttrycka, CAR-T-cells. Det är en helt speciell måte att behandla cancer på, hvor man går in och på måte gör ändringar i våra egna vita blodceller. Och det är ju fantastiskt vad slags framskritt vi ser på cancerfonden. Men också som Thomas säger, det är bara en fråga om tid för vi får också den samma typ framgångar inom hjärnforskningen. Och något av det som vi så igår som är så fantastiskt, det är ju det att det att ge stöd till unga talenter som kommer in i ett slikt dynamiskt forskningsfält, det ger enorma effekter för forskningen och för samhället. Mm, Adria, ja. Jag tänkte bara att nämna. Ja, just det. Mitt emellan oss sitter här damen Berlin, som jag kallar henne för. Jag har suttit i Hjärnfondens styrelse 12 år. Jag vill gärna att madame Berlin berättar om sin forskning som är mycket revolutionerande. Det finns en huvudvärkssjukdom som heter Hortons huvudvärk, som är den svåraste och svåraste att bota och leder till många människors självmord. Ingen har kunnat förklara hur den uppkommer eller någon bot mer än madame Berlin här, som är på spåren. Och jag skulle gärna vilja att hon berättar lite kort om hur hon är på spåren. Vilken bra idé. Tack. Ja. Den funkar. Ja, berätta om din forskning. Vi hade tänkt en annan kommentar, men jag älskar att prata om Hortons huvudvärk, så det är mer än gärna. Det är en sjukdom som inte så många känner till. Jag blev väldigt glad att min bordsdam hade koll på den. Annars är det oftast att jag får förklara vad det är. Folk har inte hört talas om det. Det heter även cluster headache, är den internationella termen. Men det är en på 1000, det är 1000 stockholmare som lider av den här sjukdomen idag. Man brukar då kalla det för självmordshuvudvärk, för en stor andel patienter vill hellre ta livet av sig än att uppleva de här intensiva attackerna. Och det märker en väldigt tydlig koppling till dygnsrytm. Ungefär 2/3 uppger att de får sina attacker vid specifika tidpunkter på dygnet, oftast på natten. Och till skillnad från migrän så är det här vanligare hos män. Och vi vet inte varför.
Det vi försöker hitta om det finns någon ärftlig koppling till det här. På samma sätt, migrän är väldigt ärftligt kopplat. Ja. Hur ont gör det? Ja, på en skala från 1 till 10 så har du hårt om patienter fått jämföra det här med andra smärttillstånd. Och då ligger njursten på en 6a, födda barn, en 7a och då har hårt om 9,6. Så, 9,6. Ja, så då kan man förstå lite. Och hur långt har ni kommit nu då? Vad är... Vi har börjat med, det har inte gjort så mycket forskning på den här sjukdomen, eftersom den är lite mer ovanlig, men vi har börjat bygga upp en biobank som nu är den största i världen. Vi har ungefär 800 blodprover och även enkätdata om vilka mediciner man tar. Vi försöker få en bild av att, jag tror inte att det här är en sjukdom som gäller många neurologiska sjukdomar, utan det är, man brukar prata om episodisk och kronisk hårtom. Jag tror snarare att det kanske är med tiotal sjukdomar som ska medicineras på olika sätt, och det här försöker vi reda ut. Mm. Har ni kommit någon vart? Om man tittar på genetisk nivå så hittar vi tydlig koppling till just dygnsrytm. Mm. Det är en gen som är viktig i regleringen av dygnsrytm som heter klock. Och vi har hittat att en genetisk avvikelse som tidigare är kopplad till att man sover mindre är mycket vanligare hos de här patienterna. Så det ska vi bygga vidare på. Och vad betyder det att man hittar en sån här genetisk... Alltså är det då genterapi eller vad är det som kan ligga i längre fram? Jag ser mer framför mig att vi använder den här genetiska datan till att se... De här patienterna, vad har de för olika triggerfaktorer? Man brukar prata om alkohol triggar de här attackerna. Och det rör sig bara, och kanske inte en klunk lättöl. Det är inga större mängder när du är i ett talat skov när du har de här attackerna. Sen kan det vara symptomfri flera månader. Men att kunna använda den här genetiska datan till att se att de här patienterna svarar bättre på den här behandlingen. För oftast har det många år innan du får rätt behandling. Så att minska lidandet på det sättet. Du ska snart få komma med din kommentar som du hade tidigare också. Vi kommer tillbaka till det. Men jag har också en fråga. Hur kom du in på det här forskningsområdet? Vad är... Det var inte en slump. Jag höll på med migrän, har jag alltid varit väldigt intresserad av. Har det i släkten själv. Och i min jakt på neurologer som är på med migrän så hittade jag en neurolog på Karolinska universitetssjukhuset som är på med hårt och började läsa på om det här. Tyckte det var så otroligt spännande fält. Så den resan är det för några år sedan. Ja. Nu kommer du till. Tack för att du hjälpte oss att ställa den här frågan. Det var utmärkt. Jo, min kommentar gällde just att hjärnforskningen ligger lite efter kanske cancerforskningen. Är ju att hjärnan är ett lite speciellt organ. Man tittar på andra typer av organ. Man kan inte lätt ta en biopsi som man kan ta från levern eller en muskel. Det är svårt att odla hjärnceller jämfört med andra celler. Så jag tror det är därför liksom det tar lite längre tid innan stora upptäckterna kommer. Ja, men det har också... varit sämre finansiering tidigare också, eller hur, är det inte så? Vad finns det annars för? Ja, Lars. Ja, visst. Alltså hjärnsjukdomar i Europa eller i Sverige också kostar väldigt mycket pengar, mer än hjärt-kärlsjukdom och mer än cancer, men har ett stöd som är mycket mycket mindre. Och det är ju en av anledningarna att vi sitter här. Vi som ägnar oss åt hjärnan tycker inte att cancerforskning eller hjärt-kärlforskning ska ha mindre pengar. Men vi tycker att hjärnforskning ska ha mer pengar. Mm, precis. Mm. Det tycker vi absolut. Stamceller skulle jag vilja komma in lite mer på. Där har ju, vi har haft förhoppningar under perioder på stamceller. Och sen har förhoppningarna kanske sjunkit lite. Vad skulle du säga, vad är termometern just nu för stamcellsforskningen? Är vi... Nej, men det där, precis som du säger, alltså det gjordes några genombrott för 20 år sedan ungefär. Och då blev det, ja, det som händer i forskningen, men det blir en hype helt enkelt. Och det blir många som är exalterade, det sprids i massmedia. Och sen förstås så leder det här vanligtvis till besvikelse, för forskning tar lång tid. Och i det här lite liksom tystnaden som då infinner sig, så då tickar det på. Och det har det definitivt gjort. Så att, stamceller kommer inte lösa allting som det ibland har beskrivits som. Men det går framåt. Och det finns väldigt spännande utveckling. Bland annat i Parkinsons sjukdom. Där faktiskt man har kommit... När det handlar om att använda stamceller i terapi för en sjukdom, så är Parkinsons sjukdom ligger verkligen i fronten. Där har det gjorts pionjärstudier i Sverige. Faktiskt är Lars en av dem som har gjort pionjärstudier väldigt, väldigt tidigt, som sen ledde fram till att man förstod att just stamceller kan vara användbara i Parkinsons sjukdom. Så det här pågår, det är inne i klinik nu. Och rör sig framåt mycket snabbt. Så att det är en väldigt spännande utveckling. Är det någon annan sjukdom? Parkinson nämner du då?
Ja, kanske lite långsammare takt. Alltså det finns ju till exempel MS och det finns också ryggmärgsskador där man gör försök med att få stamceller att framställa de stödjeceller som skyddar nervtrådarna och för att göra att signalerna ska gå fram bättre. Oligodendrocyter heter det, ett svårt ord. Men de här cellerna som så att säga är som ett slags fodral för nervtrådarna, de kan ha väldigt stor betydelse. Och där har man kommit ganska långt också och närma sig, eller är inne i kliniska prövningar i vissa fall. Det finns sjukdomar som drabbar gula fläcken, är ett vanligt problem i äldre år. Synbortfall som man också har kommit väldigt långt med när det gäller att använda stamceller i terapi. Men Parkinson är där, du ser att... Parkinson och de här som jag också nämnde. Men Parkinson finns det en väldigt, väldigt bra evidens för att det här faktiskt kan fungera. Och det finns också forskning i Lund som är väldigt aktiv och framgångsrik där. Så att Sverige ligger långt fram i den forskningen. Och då kommer vi ju naturligt in på den frågan om forskningspolitik som jag tänkte att vi i alla fall lite kort skulle beröra. Du säger att Sverige ligger långt framme. Mm. Är det så? Vad säger ni andra i panelen? Ligger vi långt framme? Jämfört med Norge, hur är det? Nej, men Lars, om du vill, är det... Ja, alltså, vi ligger väl så långt framme som det går att vara med den forskningspolitik som bedrivs. Jag tycker det nästan saknas en forskningspolitik i det här landet. Det är ju aldrig en valfråga för att vi som forskar eller som är engagerade på olika sätt inom forskningen är en sån liten grupp så det ger inte många röster att prata om det. Jag gick igenom innan senaste valet de olika partiernas syn på forskning och det var bara ett parti, alltså alla partier utom ett bara blajade på lite om att ja, men det är viktigt och vi ska styra upp det och lite sånt där. Men det fanns i alla fall ett parti som verkade ha viss insikt om att någonting behöver göras. Jag tror att vilken regering som än kommer till stånd skulle behöva ha rådgivare från akademin. Ole, du ska få komma in, men jag tänkte bara säga, vad skulle vara ditt önskemål? Du säger något behöver göras. Vad är det något, har du något? Alltså, det är väldigt lätt. Mer pengar. Riktade pengar eller generella pengar? Det är så att om man ser långsiktigt och i backspegeln på forskningen så kan man säga att de bästa resultaten som ger också störst nytta för mänskligheten kommer om man ger pengarna till de bästa forskarna oberoende av vad de håller på med. För man kan ändå inte veta till exempel vilken upptäckt som ska vara viktigast för Alzheimer. Det behöver inte vara för någon som kanske just forskar på Alzheimers sjukdom en gång. Och det är när man bestämmer sig för att göra jättestora satsningar på ett visst sjukdomsområde, då är det inte ens säkert att det finns tillräckligt många tillräckligt bra forskare för att ägna sig åt det även om alla springer dit pengarna finns. Så att man ska ha oberoende bedömning. Det har vi i Hjärnfonden, den vetenskapliga nämnden som bara har en linje för vad de ska göra, nämligen ge pengarna till de bästa forskarna. Ole? Vi skulle ha bjudat in våra politiker till att vara med på resor till andra land. För när jag var ute nu, bara för någon vecka sedan i både Seattle och i Kyoto så ser vi vilka förväntningar det är till svensk forskning. Utomlands. Sverige ses på som en kunskapsnation och det är extrema förväntningar om vad vi ska få till i forskningen. Kanske vi ska bjuda in de som sitter i riksdagen till nästa tur vi ska till andra universitet så att de kan följa på de förväntningarna som är. Och så måste jag också då säga, sen du nämnde Norge, det var ju Nobelpris till neuroforskning för bara någon få år sedan, Thomas. Stämmer. Och det gick ju till faktiskt forskning som är relevant för Alzheimers sjukdom. Om minne för rom, alltså spatial memory som det heter. Just det. Och det är något av det som händer ganska tidigt i Alzheimers sjukdom, att man glömmer var man är, man finner inte vägen. Och de mekanismerna har man gjort enorma framskritt på nu, i Norden. Ja, vi säger Norden så behöver det inte bli någon konflikt där. Men om du fick önska någonting, alltså förutom att politikerna följer med och ser förväntningarna, för jag anar att du också då menar att
det kanske är svårt att uppfylla de där förväntningarna om, ni, om läget ser ut som idag, eller? Nej, som Lars säger, alltså, det är här Hjärnfonden också kan göra en enorm insats, alla de som står bak Hjärnfonden. Alltså, det är så enkelt att vill alla de som förstår hur viktigt det är la sin röst bli hört in i det politiska liv, så blir det en skillnad. Mm. André, har du önskemål på politikerna? Hur tycker du att, hur är stödet? Idag är det väldigt svagt, men mer uppmuntrat som mer juniorforskare, lite större satsning där, var det med fler tjänster och mer långsiktiga anslag. Jag vill också slå ett slag för det som sades här, det som Hjärnfonden gör men som politiker tyvärr inte förstår. Just det här som Lars nämner, att satsa på de bästa utan att bry sig om vad de gör. Jag menar, det som Andrea gör med Hortons sjukdom kommer säkert ge resultat för Hortons sjukdom. Men alltså, vem vet, det kanske blir någonting som är jätteviktigt för cancer. Och det är det som är problemet med att hela tiden tro att vi har potential att styra i detalj hur saker och ting ska bli framgångsrikt. Jag tänkte glida över på ett sista ämne. Det är när ni väl har forskat och har resultat om en huvudvärk eller sådär. Hur når man ut med den här kunskapen? Man behöver dels nå ut med kunskapen till praktiserande läkare och sjukvårdssystemet, men också till allmänheten så att man känner till, görs det tillräckliga insatser här eller vad kan det göras mer, och har Hjärnfonden en roll att spela även i den här frågan, tycker ni? Har ni någon tanke där? Ja, Andrea? Det här är nu på sociala medier blir bara större och större, och där har Hjärnfonden börjat stå. Och det tycker du är bra? Jag tycker det är jättebra. Ja. Så Olle, vad säger du? Vad är KIs roll i den här frågan och Hjärnfonden? Du sätter ju fokus på en extremt viktig ting, och det är det vi kallar implementering. Alltså en ting är att vi får många nya forskningsrön, nya teknologier, men de ska ju komma in i hälso- och sjukvården på ett gott sätt. Och här har också Sverige ett potential för att bli mycket bättre. Vi måste forska också på hur man får nya resultat på ett gott sätt in i hälso- och sjukvården. Det är också ett viktigt forskningsområde. Just det, vi ska forska om hur forskningen ska nå ut. Alltså. Ja. Mm. Ja, det är så att jag är faktiskt klar med mina frågor här. Men nästa panel tänkte jag att ni skulle kunna få hjälpa lite bara innan ni kliver av scenen och innan ni får en mycket välförtjänt applåd här. För då ska vi tala om donationer och filantropi. Och jag undrar, har ni som hjärnforskare något att säga om? Är det bra att ge för hjärnan? Ja. Lars? Ja, det har man faktiskt undersökt. Det finns forskning, det säger ju alla, men det gör det, som visar att det är bra att kunna, om man då har möjlighet att vara givmild och ge någonting till någon annan, då mår man bra och har ett bättre hälsotillstånd helt enkelt. Man får en egen kick av det också. Alltså man skulle kunna tro att du talar i egen sak, så vi skulle behöva den här referensen sen efteråt, tror jag. Men det låter jättebra. Jag tycker att vi ger den här panelen en mycket varm applåd. Thomas Perlman, Andrea, Camille Berlin, Olle Petter Ottersen och Lars Olsson. En stor applåd till er.